Hej Sejsan, idag har jag tänkt att jag ska göra en vlogg och jag är nyvaken. Och jag ska göra en smoothie. Så, nu är jag klar med min smoothie. Den var jättegod. Och nu ska jag plocka undan. Vi ses efter jag har varit i skolan för att jag får inte filma i skolan. Nu har jag kommit hem från skolan och eller inte nu, men alltså det har gått lite. Jag bara sitter på lite videos idag och jag är hemma från kompis. Hej, ska vi köra? Så nu ska jag gå in på bingel och vi ska ljudet. Hej. Jag kommer ta bort ljudet. Varför det? Alltså för så, jag ska spola. Jag måste titta min skola. Nej. EK. Va? Fint. En, två. Där får du aldrig bort. Nu måste du göra det. Pass, spåra. Skärmsläget. Men stryk bara okej. Sen ska du gå hit. Jag ska gå dit. Nu ska du göra det själv. Ah! Har du redan haft kläder på dig? Nej, jag vet inte. Det där ska inte jag ska ha där. För jag är så viktig just nu. Och byta. Ja, just nu. Nej! Varför det? Du har ju inga pengar, du måste gå och köra spel. Så, nu kör jag spelet. Det är inte det. Du ska dit. Jag ska trycka på hem. Hallå, den. Nej, vänta. Jo, den. Vänta, nej. Gå tillbaka. Nej! Ja, och sen går du hit. Okej. Och sen visar den allting. Här, den. Extra. Den är bäst vinter. Det finns ju pengar inte. Jultomten. Du har redan kört där. Jo, jag har kört det. Ja, det här. Om du ska få köra själv. Okej, Tyskland. Det är... Den är det. Nej! Om du ska trycka på den i mitten. Eller... Nej! One more time, please. Nej! Börja om. Enklare. Så bara allihopa. Nej, skjut upp. Men alltså, jag ska hitta... Vi har börjat. Det är filma dig. Santa Cruz Resinte Class. Vi kör typ jultomten på andra språk. Det är julpucki. Excellent! Varför säger du på engelska? I don't know. Det ska vara på svenska. Vem bryr sig? Ryssland, det är Vesinja Sliman. Jag får börja. Nu kör vi Ryssland. Jag vet vilken den är. Det är Jula Svein. Jula Svein. Men
tummen ut. Ja, men visst. Ja, ja. Den var rätt. Ja, men visst. Så gjorde vi en Snapchat rätt. Ja, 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 ja. Men, det var jätteroligt. Ja, det var jätteroligt. Och ni får kolla på den, det är inte upp än. Ja, det är inte upp än. Jag tror min blogg kommer upp först. Och sen Snapchat rutan. Det var faktiskt jätteroligt. Och kolla på Snapchat. Vår Snapchat. Ja, eller hennes Snapchat. För jag filmar med min telefon. Ja. Ja. Och snart ska jag hem. Jag väntar på pappa. Vi trodde att jag skulle komma typ 10 minuter sen, fast det gjorde jag. Nu ska jag gå in på Christas. Nu ska jag gå in på Christas mobil. Där är man. Jag skickar den. Jag ska skicka den. Det är Isa. Isa, Isa. Elvira skola. Kommer. Kommer. Så, då sitter jag i bilen på väg hem. Det är jättemörkt här, men så kan det. Ja, nu ska jag vara hem. Så, nu har vi parkerat. Så, då ska vi gå in. Så, nu har jag kommit hem och jag ska inte göra så mycket mer nu. Det är typ bara, eller inget alltså. Jag ska äta mat, sen är det liksom skola imorgon. Och jag måste hinna redigera den här videon. Så, vi ses i nästa. Hejdå!